kan ju fara ut i skogen här i djup snö och det är inga problem att ta sig fram. Ja, det är ju som en tidsresa det där. Precis samma sak som de gjorde för 5200 år sedan, alltså man åkte på de där skidorna. Det är ju samma natur och snö och förutsättningar. Man är där ute själv med de här skidorna. Så att man förflyttas verkligen bak i tiden. Så att det är en härlig upplevelse att åka på dem. That I will get there soon. 30 days I walk down this way, singing my madness to the moon. I met a cat on a tree and it talked to me about things we don't see. I Kalvträsk bor 35 personer ungefär. Kalvträsk är ju mest känt för att vara fyndplatsen för världens äldsta träskida. Och det är ett unikt fynd som gjordes i början av 20-talet av några gubbar som skulle dika ut en myr. Och då de höll på att gräva där så hittade de det här träföremålet som de då tyckte var värt att spara. Något år senare så fick vi någon museiintendent reda på det där, så han åkte upp och kikade och sen gjorde de analyser på det via Kol-14-metoden då. Och då kunde de datera att han var 5200 år gammal. Till det här Kalvträskloppet som skulle vara en hyllning till Kalvträskskidan eller vad man ska säga. Det började någon gång på 50-talet och gick mellan Kalvträsk och Burträsk, så det var ungefär 6 mil långt. När det var som störst då var det nog upp till 500 startande, kanske fler. Så det var ju en grej som kom direkt av Kalvträskskidan. Min farmors bror gjorde de första kopiorna eller replikerna av Kalvträskskidan. Han fick tillgång till originalskidorna från museet och gjorde då en mall som vi faktiskt har kvar än idag. Där även om farmors bror nu är död sedan många år så gav han den här mallen då till Ove i byn som fortsätter att tillverka de här skidorna. Kanske viktigaste delen är att känslan, hur det känns att åka på dem. Alltså, den är ju som så lätt, fast den är så bred. Så det flyter som fram. En riktigt fin vinterdag då snarar man ju på sig Kalvträskskidorna. Packa matsäcken och dra iväg upp i berget. Titta på soluppgången. Det känns ju som att Kalvträskskidan har haft en otrolig betydelse för bygden på så sätt att skidor har som alltid varit en del av uppväxten i alla generationer. Det är som att på sätt och vis så skulle man ju kunna säga att det här är längdskidåkningens vagga. I felt so lost in life, felt like I'd never arrive. My perspective was wrong.